Ämne. Vi ska till Island. För 3 år sedan så slog ju krisen till med full kraft och landets banksystem, ja, det höll på att kollapsa. Och det gjorde det till och med, men nu är islänningarna på väg att resa sig ur askan. Återhämtningen har gått mycket snabbare än någon kunde tro. Ekonomin den växer och arbetslösheten den sjunker. Vår reporter Rolf Tardell, han åkte tillbaka till den familj som vi besökt för 3 år sedan, som då hade skyhöga lån men inga jobb. This crisis has actually been the best thing that's ever happened to me and my family. Huset är detsamma fast dörren är ny. Ett fjärde barn har de fått och villan här i Keflavik börjar kännas lite trång. Det var 3 år sedan jag hälsade på här hos Eidis och Gudmundur. Då var krisen i ett akut läge och familjen var tvungen att vända på varenda krona. Då blir varje besök i mataffären en prövning. Den här kostade 565. Den kostade 390 eller något i den stil. En ungfält. På bara några veckor? Ja. Men 3 år senare hemma i köket är de överens om att den ekonomiska krisen blev en vändpunkt. Till det bättre. When I compare the situation we have today with the situation we had 3 years ago, I almost can't believe that it has been solved this good. Are you optimistic today? More than I was 3 years ago, yes. What got me through the crisis was, you know, the country is still the same, but it's only financial, it's very narrow. And through all of this, I actually thought that the financial markets and stuff, it doesn't matter all that much, in the whole, the big picture of life. And what does matter? This, my kids and my family and my wife, not the money. Han blev av med jobbet 2008 när krisen slog till och började frilansa hemifrån. After 2 years of freelancing, I started a company with a friend of mine, and now we're 6 employees in that company and doing great. Nu har hans webbdesignbyrå kontor både här i Keflavik och i Reykjavik. Och efter föräldraledigheten börjar också Eidis jobba här. Och de behöver anställa fler. The projects we are getting bigger and bigger. So from that standpoint it's getting better. And we can hire more people because of this. Ekonomin då? Jo, lånen är kvar och stiger fortfarande med inflationen. Men det pågår förhandlingar med banken. They're being recalculated hopefully as we speak. So hopefully we'll get a solution to that soon. Then we can take it from there to see if we can buy a bigger house. We need a bigger house. Ja, Island är på väg uppåt. I år så räknar landet med en tillväxt på 2,6%. Och enligt den enormt populära presidenten så har andra krisländer en hel del att lära av Island. Det säger han i en intervju med Aktuellt. Som i en isländsk saga bor presidenten på en egen liten halvö tvärs över vattnet från Reykjavik. Normalt handlar hans jobb mest om att klippa band och representera sitt land på olika statsbesök. Men Ólafur Ragnar Grímsson har blivit en folkets hjälte efter den isländska finanskraschen för 3 år sedan. Although there are still people who have to face difficulties and to deal with a new situation in a tough way, on the whole, the nation has already come out of the crisis more effectively and sooner than anybody could have expected. And it also carries some very interesting lessons why Iceland is coming out of the crisis earlier than many other countries. Because in some ways we have done things differently. Framförallt en punkt återkommer som förklaring till Islands återhämtning. We allowed the banks to fail. We didn't pump a lot of public money into them. We devalued the currency. We were, after the collapse of the banks, blessed with having our own independent currency, whereas you could argue in the years leading up to the crisis, the krona was a part of the problem. What can Europe learn from the Iceland's example? The lesson, in my opinion, is that if you want to bring a country, whatever the country is, out of a deep financial crisis,
You have also to do it by strengthening the democratic will and the social cohesion of the people. If you look at it primarily as a problem for the markets, I believe you will never succeed completely. Den isländska riksdagen Alltinget godkände en lag där Island skulle betala en omtvistad mångmiljardskuld till utlandet efter en av bankernas förödelse. De folkliga protesterna blev våldsamma. Då gjorde presidenten det oväntade. Han gick emot sitt eget parlament och vägrade godkänna den nya lagen utan hänsköt frågan till folket. Inte bara en gång utan två. Båda gångerna blev det klara nej i folkomröstningarna. I came to this crossroads that fundamentally the choice was simple. On the one hand, the democratic will and the democratic demand of the people, and on the other, the financial demands of other foreign countries and the European market. And my conclusion was that democracy was a more fundamental part of what we are, not only in Iceland but also in Europe, than the free market. So if history forces you to choose, as I was forced to choose, I had to go with the democratic will of the people, but it was the most difficult task I have ever faced. But fortunately, all the negative predictions have turned out to be false.